Fredrik, kom en gång till med henne och ska vänta lite bättre efter det rosa. Det gick lite väl fort med tanke på höjd. Jättefint med. Ja, bra. Jättebra till det. Nej. Jag tog den där inne. Jag glömde det. Bra, Emil. Emil, skitbra. Emil, hon hoppade inte igår. Och hon ska inte tävla imorgon, eller hur? Jag tycker du utan tvekan ska göra den här en gång till. Det är superbra. Riktigt trevligt. Det var som Fredrik där, komma lite utsväng. Vi vet ju att det blir lite mer framåt åt detta hållet. Så man lite fram på och sen checkar av. Så att hästen inte kommer med för mycket fart till. Sitt upp ut. Oj, vad bra. Klappa ordentligt Emil. Där har hon jättefint.